Var det? Går in på min street. Inte. Streamen är inte kaliber. Kan man vända på den? Jag sitter vid skolan här. Nej men va? Aha. Och kolla på Fortnite. Men vad fan ska jag säga? Ja, då är det nice. Åh, jävlar! Nej, vänta, jag kör flygplan. Flygplan! Vänta. Nice. Tills man kan boosta. Nej, jag vet inte, jag ska skapa en YouTube-kanal. Hugo testar snus. Nej, men jävlar. Ska du sitta på? Hugo testar droger. Nej, men Hugo. Det kan jag faktiskt göra, det kan vara bra. Ja, det lär jag faktiskt säga. Okej, Hugo testar snus. Okej, idag har vi en... Kaliberbit. Kan de gå in på min YouTube-kanal eller? Okej, jag exar. Vill du sluta streama? Nej. Jag måste ju se vad den heter. Nej, det kan man ju gå in så här. Här. Nej. Har de tagit bort? Man skjuter från planet. Via planet. Dela med mig. Har de tagit bort? Dela.